är vi uppe i Norrland och då är vi på fjärde året på Veckofjärden. Hemmaplan brukar betyda mycket i sport. Ja, jag hoppas det. Jag har inte spelat en runda i år här uppe, men jag kan ju några kurvor på banan. Så jag siktar på minst eller sämst tvåa skulle jag. Vi har just pratat med Peter Forsberg som har hemmaplan. Det är en motståndare värd namnet, du. Ja, fast han är helt chanslös idag kan jag säga. Helt chanslös, det spelar ingen roll. Den där får du filma. Hade jag varit på touren nu, då hade jag sagt att Kalle kan packa väskan och åka hem. Nu när det bjuds i golf i Örnsköldsvik ska jag gärna med. Hur går det då? Någon birdie och något par och sen ett jävla massa sträck. Vi har varit med sedan starten här på MPC i Övik. Och vi tycker att det är väldigt kul att vara här och visa upp våra produkter i ett trevligt sammanhang. Vi tycker att det var ett bra tillfälle att få nätverka lite grann. Det är det vi jobbar med hela dagarna. Det är så, man gör ju affärer med människor. Och då måste man vara ute och träffa dem också. Det här är inte min hemmaplan kan man säga. Ja, men du puttar bra där. Ja, det ska väl ta sig framöver här. Få spela något hål först. Alexander Sten på MPC-golfen. Är det trevligt? Mycket trevligt. Det är fina vädret. Men vi har börjat hyfsat. Två par om bogey tror jag. Det blev första tre hålen här. Hur känns det här? Mycket bra. Trevlig uppslutning. Superbra arrangerat. Och vi trivs jättebra här. Hasse Brontén, hur går spelet? Ganska bra faktiskt. Jag spelar väldigt bra. Ankare med andra. Jag tycker att det är roligt att det arrangeras i Örnsköldsvik. Och så därför så tycker jag att det är naturligt att man kan ställa upp. Sen får vi träffa så mycket trevliga manager här. Men det är 29 lag som spelar idag så det är jättekul. Ja, vi är ju tourpartner då i Elite Hotels med MPC här. Och vi ser det som en ära att få samarbeta här med MPC. Och träffa alla företag och en jättebra plats att möta och nätverka. Det är ett fantastiskt bra samarbete med det lokala näringslivet kontra att vi har då ett antal företag idag som åker runt på hela touren. Så det är just den mixen vi vill ha. Och då är det just för att knyta nätverk på ett unikt sätt och förena nytta med nöje. Svante Turesson är alltså titelförsvarare, va? Ja, det stämmer, ja. Hur går det idag då? Ja, det går inte så dumt. Vi hänger väl med, tycker jag. Idag så blir det extra lycka när ni gör en hole-in-one. För då vinner ni den här klockan för 50 000 kronor. Vilket pris ni har på era tål. Ja, amen. Men det är inte många som har varit i närheten. Inte en av dem. Vad betyder MPC-golfen och att den kommer till Örnsköldsvik, tycker du? Jag tycker det är en fantastisk chans för Örnsköldsvik att kunna få visa upp vilken fantastisk golfbana det finns här och hur mycket man kan göra med naturen och så vidare runt Örnsköldsvik. Så det är jättekul att många seniora beslutsfattare tar sig hit och tar tid ut ur sina agendor och tar sig upp hit och tittar. Det är en fantastisk plats.